Nummer 53 så får ni träffa två härliga människor, Sus och Peter, på Life on Wheels, som har valt att bo i en husbil på heltid. Häng med får ni höra. Då var det dags att träffa dem i verkligheten. Vilka har vi här då? Ja, det är Sus och Peter då. Ja. Ja. Life on Wheels. Life on Wheels. I ert första hem, som vi sa. Ja. Året runt hem. Året runt hem. Och så lilla Myran. Hej Myran! Hej, vill du vara med på film? Är du så gullig? Är du så gullig? Är du så gullig? Ja, husbilsmyran. Och här står ni på Soliden nu med er. Absolut. Cartago Chic Sea Line. Har ni döpt den eller heter den Life on Wheels? Nej, eller? Den heter väl Our Home brukar vi kalla den för, ja. Precis som registreringsskylten. Ja. Ja, så har ni en sån registreringsskylt? Ja, ja. Härligt! Ska vi gå och titta på den också då? Och Susanne och Peter. Jag älskar när man har namn. Och ni har varit tillsammans i 3000 år, höll jag på att säga. 3000. 3000 dagar, så jag. Ja. Och 900 dagar, vad blir det, 3 år i den här husbilen? 2,5. 2,5 bestämde ni för att nu flyttar vi hit. Ja. Det är det här med om man ska gå till sig själv så rekommenderar jag inte alla. Men alla, det passar ju inte alla såklart. Nej. Men det var så tydligt tycker jag det ni skrev, det här. Alltså har man ett hus, det är ju saker och ting att göra på ett helt annat sätt än i en husbil. Ja, precis. Helt klart. Massa måste. Det tar väldigt mycket tid. Men jag som är så lite sentimental och har liksom bilder och minnen. Och, är inte ni sentimentala eller har ni liksom fått öva er på? Eller har ni något litet förråd när ni går och tittar i album ibland? Ja, vi har ett förråd. Ja. Fast vi tittar aldrig där. Nej. Men ni kan. Vi kan. Ja. Absolut, sånt har vi inte slängt. Nej. Fotografier och sen finns det väl andra prylar som ja, men lite ja, precis. Saker för en som vi har spart. Så. Nej. Det är så länge sedan jag var att kika. Ja. Jag tycker det känns som vi har mer, men kanske inte är så mycket. Det är säkert mycket skräp också. Ja. Så fortfarande kvar. Ja. Ja, det behöver nog rensas ut där. Vi har ju också bott här i 2 år nu och det finns prylar som vi inte använt dessa 2 år. Ja, men det är klart, det behöver rensa sin husbil med. Ja, att man tiden samlar på sig. Skräder det väl? Som man inte använder till exempel. Ja. Ja. Och Öland är ni på rätt ofta. Ja, vi älskar Öland. Så är det bara. Ja, för ni jobbar i Karlskrona, är det så? Så att det är ju ganska nära om man har lite ledigt så. En timme, ett par, beroende på var någonstans man åker. Alltså. Så ni åker runt Karlskrona så länge ni har jobb kvar? Ja, eller? Vi står väl rätt så still i Karlskrona i veckorna. Ja. Så fort fredagen kommer, då drar vi iväg. Då drar ni iväg. Ja. Weekend Warriors, som jag har lärt mig att det heter. Ja, det kan kallas. Bra namn. Ja, precis. Men står ni mycket på el eller står ni mest på fri? Ja, nu på sommar så står vi mest på utan el, faktiskt. Men när ni jobbar? Vi kräver lite el, så att säga. När ni jobbar, står ni på er eller? Ja, nu står vi ju hemma hos din dotter då, på deras gård. Både och, bland el. Mm. Men ni har massa solceller då, eller gas? Eller? Mm. Ja, vi har. Den är på 180 watt. Och sen jag har ingen aning, men en har vi. Ja, den är på 180 watt. Men den räcker? Ja. Ja. Så det här dagar, då laddar du fullt. Liksom det. Och det här är ju så helt otroligt. Alltså jag var ju här häromdagen på min första soloresa.
Och då var det ju helt fullt här, alltså hela fältet. Då var det liksom en veteranbilsutställning naturligtvis just den här dagen. Jag kom inte in. Det var helt fullt med husbilar runt och så bara bilar i mitten. Så nu börjar det ju finnas lite plats här igen. Ja, precis. Rätt bra ställe faktiskt. Ja, ja så är det första gången? Ja. Ah, okej. Vad tyckte ni om utställningen då på Soliden? Ja, för ni har väl varit och tittat på hennes hästshow om ni bor i Karlskrona? Nej, eller? Nej, det har vi faktiskt inte varit. Nej. Eller hennes utställning? Eller? Ja. Alltså, det är ju, men vi har inte varit hemma hos henne så att säga. Varit... Ja, men det blir jag. Mycket fot och tittade vi på med där Kaluna. Ja, och in bland träden där var så helt magiskt. Ja. Oh, så ni som inte har varit på den här utställningen ska ju definitivt åka hit och titta. Det skriver vi under om. Ja, 1 oktober tror jag Susanne skrev idag. För hon håller ju på att göra en jätteskulptur nu. Hon var ju där nu. Ja, ni såg henne. Nej, inte henne, men vi såg skulpturen. Ja, för hon höll på och sa att den blir färdig till 1 oktober. Så den ska väl stå där då kanske. Den där du vet som stod på byggnadsställningen. Ja. Härligt, får man gå in i heligheten. Absolut. Ja. Nu går du in med skor, då gör jag det också. Du ska med dig också. Åh, hej! Det här tycker jag är så härligt att man möts av blommor liksom. Blommor och kryddor. Det blir så mycket hemtrevligare. Ja. Är ni hej Mira? Man är lite kär i dig. Är du så gullig? Får jag min bebisröst som alla mobbar mig för? Det får man alltid. Ja, ja så här har ni det. Så har vi det. Och det är ju gott om plats här. Ja. Till och med en liten hörnsoffa där. Ja. Fast den vet jag inte om vi använder liksom nej. Som ett hörn. Utan vi brukar ha bordet inskjutet så här. Ja, och så sitter ni där eller? En sitter där och en sitter där. Vem är det som fotar då med fina kameran då? Peter. Ja. Det är han expert på. Ja. Fotografen. Ja. Och här har du gjort lite makramé. Ja, det där var en prototyp kan jag säga. Ja, jättefin. Examensjobbet. Ja, men makramé måste man ju ha en husbild. Det är så roligt tycker jag det här liksom. Det är jättevackert. Ni får öppna en webbshop och sälja så. Ska du sluta jobba sen? Ja, och sen är det stora luckor där i taket, ser man. Ja. Den är guldvärd. Det är jättesvalt här inne nu. Verkligen. Och sen har ni säng där ovanför förarsätet ser jag. Precis. Men ni kanske inte sover i den utan ni kanske inte, sover. Vi använder den mycket när vi har barnbarnen. Ja. Så de... Det är många som säger det. Ja. Nej, det är inte barnbarnen. Hur många barnbarn har ni tillsammans? Ja, det är Peters barnbarn. Det känns så sjukt. Ja, det känns så sjukt. Här kan man spegla sig i kylskåpet, helspegeln. Och här är sängen. Så tänker jag, gud, ligger en hund till där, men det var någon nalle. Här är makramékonst. Ja, jättefint. Här är du sklingan, va? Härligt, va? Ja, gud, så mysigt. Dubbelsäng. En sån får vi önska oss någon gång när vi byter ut Gullarullan. Det funkar ju också. Och då går man på varsin sida. Ja, ja visst. Det är inte långbäddar. Man kan nej, det här är ju bättre än långbäddar. Mm. Oh, supernice. Mm. Och så massa är det förvaring här under ju. Ja, två stora lådor. Det är ju fiffigt. Och så duschen som är garderob som hos de flesta. Ja, när vi inte använder den så blir det som en förvaring. Ja, det är jättebra. Ja. Och så lite toalett här då. Mm. Hej, hej toaletten. Hej, hej. Ja, jättefin. Och vad var den ifrån? Vilken årsmodell? 2012 är den här. Och hur lång? Lång och bredd. Det är som en bebis. Lång och bredd och höjd då. Hur lång är den? Den är 8,40 va? Kan det vara? Kan det stämma? 8,40. Jag är skitdålig på sådana. Och bredd vet jag inte däremot. Nej. Men
Hög 3 meter ungefär. Ja. Tyska grannar. 2,30 bred kanske. Ja. Den känns nog lite bred. Vår är 2,25. Mm. Den känns lite bredare än den, men man vet ju inte. Det var mycket utrymme här. Ja, det här, vad är det här för lucka? Innan och set. Jag får köra stor lastbil, men inte du. Så är det. Helt galet. Utrymme. Jaha. Tada! Till och med sortering. Det har vi här. Ja, det har inte jag sett på någon annan. Nej, okej. Nej, och sen är det en liten hylla där också. Ja, precis. Ja, men det var ju fiffigt. Ja. Och sen har ni kyl och frys, ja, och spis. Ja. Och omnia kanske. Omnia, ja. Jag saknar att ha ugn, men vi klarar oss med omnian. Ja. Har ni lagat mycket på omnia? Ja, ja. Det har vi verkligen gjort. Det var någon som sa det också. Vi använder den till allt utom julskinka. Den har vi inte löst än. Går den på gas då? Eller? Ja. Mm. Det är den där sockerkaksformen som man sätter. Men då sätter du den där på? Ja, på gaslåga. Okay. Mm. Ja. Men du har inte en egen gastyp? Nej. Ja, det är smart. Mm. Titta vad mysigt. Åh, jag vill ha mer växter. Så. Har ni satt fast dem här eller? Nej. Vi ner dem i diskhonen när vi åker. Ja, precis. Och så har ni varit i Holland kanske? Ja. Precis. I Delft kanske? Nej, man, inte Delft. Nej, man får köpa små souvenir. Ja, här var ju en bra hylla också. Ja. Men ni är nöjda? Med henne, honom, hen? Ja, vi är jättenöjda. Jag vet inte, är det han eller hon? Nej, det vet jag inte. Nej. Det spelar ingen roll. Nej. Nej, men det del är väldigt bestämda. Vi tycker Gullarullan är hon väldigt bestämt. Ja, men det är olika. Det har inte tänkt så. Det har nog aldrig benämnt. Vi har inte definierat den på något. Hon är icke-binär eller vad heter det? Ja. The one är i alla fall. The one and only. Ja, the one and only. Och hur Myran, funkar det att åka med henne och så? Ja, nu funkar det jättebra. I början var det jättesvårt. Jag tänkte att det här kommer aldrig att gå. Hon grep och hon gnällde och hon gnällde. Men nu... Hur funkar det? Ja, vad härligt. Ja, det är roligt. Jag tänker stackars de som har åksjuka hundar och jag vet inte allt. Ja, det har man ju läst. När hon somnar nästan med en gång, lägger sig ner och somnar. Precis. Ja. Med en gång, vi startar motorn. Och så fort du knäpper bort för säkerhetsbältet. Och liksom, då blir hon jätte... Då är det dags liksom. Då är det dags, då vet hon att det är något på gång. Ja. Ja, då får ni, ska ni berätta vad ni har varit då? Ska vi gå ut? Den var ju jättefin. Vad har ni varit med Kartagon? Tyskland, Holland. Inte i år då. Nej, inte i år. Men inte med den här bilen har vi inte varit utomlands. Är det... Tyskland har vi inte varit. Nej, det stämmer. Ja. Vilken är den här i ordningen? Tredje husbilen. Mm. Så tredje husbilen, och då har ni varit iväg mycket då med de andra. Ja. För sen kom ju pandemin då. Alltså, ja, det var hymen som vi hade som vi var i Holland. Ja, det stämmer. Ja. Sen har vi väl varit i Sverige, upp till Abisko har vi varit som högst. Men man kommer kanske inte så mycket högre, jag vet inte. Förra året var vi upp till Abisko, det var en fantastisk resa. Vilken årstid var ni där, eller månad? Sommaren. Sommar? Sommaren. Ah, okej. Okay. Ah, det ser ju väldigt vackert ut där. Det... Nej, Myran får inte bita på den här heller. Det har hon gjort några gånger så den har gått av. Jaha. Så det gör vi inte nu. Nej. Vill man ha uppmärksamhet eller? Hur gammal är hon? Hon är inte så gammal. Nej, 9 månader precis. Oj, så. Ja. Så mycket kvar att lära. Är det er första hund? Min första hund. Du har jag haft hund förut. Jag hade golden innan så att det... Var lite skillnad på storlek då. Ja, verkligen. Är det? Vad är det här för någon sort? Pomines. Jaha, är det det? Ja. Jag trodde bara de var bruna typ. Ja. Eller nej, jag tänker på Pomeranien kanske. Ja, det är en korsning Pomines. Det är en Pomeranien och... Pekines. Jaha, är det det? Okej. Okay. Jag ska ge henne ett ben. Ja, så att ni hade varit i Tyskland och Holland. Ja, Danmark. Och Abisko och Danmark. Ja, Sverige har vi varit rätt mycket. Ja. Susanna och en dotter som bor i Östersund. Så där brukar vi liksom svänga förbi ibland. Va? Ja. Svänga förbi? Är det inte typ 100 mil dit eller? Ja,
Nej, så att det finns otroligt mycket att se i Sverige. Ja, det finns det verkligen. Jag menar, jag tänker bara Öland. Alltså jag har ju bott här i 22 år. Och nu ser man det ju med husbilsögon. Det blir på ett annat sätt. Och så alla tips som man får av varandra. Ja, jag gillar Öland. Vi återkommer ofta hit. Ja. Och sen tycker vi om Blekingekusten också. Ja, skärgården eller? Ja, Sölvesborg och... Och ner mot det hållet där. Ja, Listerlandet. Ja. Hörvik. Ja, vi har ju oss mycket längs kusten. Ja. Ja. Och då har väl gör vi vad det båt, en annan segelbåt. Ja, okej. Mm. Ja, då blir det väl. Man trivs med havet. Mm. Ja. Gillar ni att bada eller är det mer båt? Att vara nära havet. Badkruka. Ah. Ja, det ska vara mycket till när jag badar. Ah. Det är väldigt varmt i luften och i vattnet. Ja, ja, men det är lite så här också. Men du har ju pratat om att du vill vinterbada. Ja, lite taggare. Lite prata om det. Får Johanna och du vinterbada då, så står vi och hejar med varm choklad. Precis. Ja. Jag började i januari när det var 4 grader. Okej. Det blev en reaktion kanske. Ja. Men sen blev det väldigt varmt. Det är många som håller på med det som blir helt sålda bara. Ja, jag kommer fortsätta. Det känns väldigt bra. Uh-huh. Ja, får se om jag vågar någon gång. Ja, men om man värmer upp sig med bastu innan. Man ska ju börja nu egentligen. Alltså att man, man inte slutar. Att man gradvis. Man fortsätter gå en gång i veckan. Typ. Ja, bra tips. Ja. Ja, så blir det inte en chock. Nej. Precis. Exakt, man väljer kroppen väldigt fort faktiskt. Mm. Men det gör inte du. Du är inte bara. Om jag värmer upp mig jättemycket i en bastu och nästan kokar, då kan jag gå ner på Kallis och doppa mig och få den här känslan. Och man får ju väldigt mycket adrenalin och endorfin. Det är en häftig känsla. Men jag är ju... Ja, men då måste jag vara så varm så jag nästan inte står ut. Ja, du badade ju inte ens idag när det var 26 grader. Det gjorde jag. Tyckte det blåste. Ja, precis likadan. Jag ska vara väldigt varm. Ja. Så är det, men ja, man är olika. Ja, så är det. Ja, det är, ja, det är väl väldigt bra. Ja. Det är mer plats till oss som vill bada. Vad sa du? Det är mer plats till oss som vill bada. Ja, precis. Men har ni nog med utrymme? Så garaget ser ju rätt stort ut. Ja, det tycker jag. Ju mer yta man har, ju mer grejer trycker man ju in. Ja, det är ju sant. Så ser det ut här, va? Ja. Mm, det är lite allt möjligt. Men det är ju väldigt stort. Ja. Ja. Verkligen. Försöka ha det lite lådor och grejer. Sånt ja, så att man hittar lätt. Ja. Vad är det där för make-up här? Det där? Ja. Det är en dammsugare. Jaha, det var high-tech. Ja, det är en, vad är det de kallas? Dyson. Ja, men det har jag nog hört, ja. Man lär sig ju Dyson. Då. Ja. Ja. Men cykla hade ni inte? Nej, cykla har vi inte. Nej. Det får vi inte plats med. Nej, här har ni nog fint. Titta. Tjusigt. Är det i Sandvik? Det är i Sandvik. För jag tänker, jag känner igen det trädet. Ja, det tillhör ett utav färgställen, absolut. Ja. Det var ju tack vare er vi kom dit, vet ni. Ja. Vi älskar ju det där stället också. Ja, och vi fick ju reda på det tack vare våra husbilsresor. Jaha, okej. Okay. Hade de varit där? De hade någon film. Ja. Om de körde någon bröna och detta där. Ja, ja. Det måste vi ju testa, tänkte vi. Så. Och det gjorde vi. Och det är helt sålda. Ja. Sandviken. Den där bilden. Jag kände igen trädet där. Ni har varit där. Ja, det var ju tack vare er som jag sa till Peter. För att det bara, det ser ju fantastiskt ut. Jag visste inte att det fanns, vet du. Nej. Det var helt nytt för oss. Vi trodde ni menade Sandviks hamn först. Jag tänkte de måste ha skrivit fel liksom. Ja, ja. Men nej. Det är många som tror det faktiskt när vi nämner och börjar prata om det. Ja. Det var en kollega till mig som skrev. Och där var jag och jobbade när jag var barn för 30 år sedan. Ja, så har den varit så länge? Ja, det fanns jättelänge till. Ja. Häftigt. Ja. Nej, det var väl rätt vad jag har förstått. Så var det rätt så nedgånget innan de plockade över det. De som har det nu. Martin och Eva tror jag. Ja. Det var, men de har ju fått igång det riktigt bra liksom. Mm. Och sen enkelheten som vi tycker. Vi såg ju till och med en säl där.
var ju jätteroligt förra gången. Så har ni börjat spela schack, sa jag? Ja, jag är nybörjare. Ja. Men det var rätt så kul. Ja. Du lärde dig fort. Ja, men mycket kvar att lära, tror jag. Ja, men tredje partiet där hade jag problem liksom. Ja. Spelar ni mycket? Kort och nej, spel och sådär, eller? Spel i perioder. Periodvis, ja. Är det. Ja. Vi har ett litet spel som heter... Är det inte... Ja, men... ursäkta mig, men nu har jag tappat ord. Vad heter det? Vart är vi på väg? Nej, vad heter det? Vart är vi på väg? Är det på spåret? Spåret! Ja! Finns det ett sånt spel? Ja, vi har ett litet mini-pocket-spel. Jaha! Det tycker vi. Men det måste ju vi köpa. Vi säger ju jämt, vart är vi på väg? Ja, vad roligt. Ja, men det brukar vi. Det är frågespel överhuvudtaget. Ja. Ja, det gillar ju vi också. Ja, men har ni något som ni vill tipsa Gullanrullans äventyrs tittare och prenumeranter på? Vad är det bästa med husbilslivet? Peter, vad säger du? Vad är det bästa med att det bo att i husbil? Det är att man slipper alla måsten. Det är väl det absolut bästa. Och sen det här att man inte köper en massa prylar hela tiden. Nej, det har vi ju verkligen. Det är alltså, prylar binder energi. Ja, det gör det verkligen. Jag brukar säga så här. Ja, man får ju lite konstiga liksom, blickar och lite så när man berättar att man bor i sin husbil då. Jaså. Och då brukar jag förklara liksom så här, när du är på tippen och ska slänga grejer. Den känslan som du har när du åker därifrån, den har vi hela tiden. Ja, det var ju bra beskrivet. Liksom, det är många förstår vad jag menar då. Ja, gud ja. Verkligen. Vad posten är ni med då? Posten? Har ni några postfack? Nej, det mesta har vi på Kivra då. Kivra är ju det mesta av mejl. Och resten är ju inget att ha. Nej. Och du då? Vad är det bästa med husbilsliv? Är det samma? Det slippa måsterna och... Ja. Alltså, det här med att ha en massa grejer. Det, och slippa det, det är faktiskt det bästa, tycker jag. Mm. Man tänker till lite innan man handlar något. Behöver jag verkligen det här? Mm. Och så kommer man fram till att nej, det gör jag ju faktiskt inte. Nej. Men innan ni flyttade in i husbil, var ni lite pryl? Gillade ni prylar då så att det blev liksom en stor skillnad? Eller? Vi hade mycket prylar, men vi gillade inte prylar så på det sättet. Inte på det sättet så att man hela tiden måste lite köpa eko. På. Jag kan väl säga att jag var lite ja, eko. Ja, men lite liksom. Så kanske jag också var. Att man, ja, men det kanske är bra att jag vågar inte slänga det. Ja, massa precis. Bra att ha jag. Så till slut så blev våran skrubb inne i lägenheten. Den var så överfull så att... Det skrubb, var... det är då liksom ett förhåll. Liksom. Mm. Ja, precis. Det var när man skulle... Ja, nu måste vi rensa här. Det gav mig ångest alltså. Mm. Men sen när vi bestämde oss för att flytta då, så då var vi tvungna. Mm. Och för varje grej vi kastade bara liksom kändes det lättare och lättare och lättare. Så. Wow. Ja, det är en god känsla. Det är jättegod. Friheten från ting. Man fick ju lite funderingar då när jag tömde huset då. Mm. Skulle rensa det då och hitta 8 stycken hammare. Ja. Det är liksom, då börjar man fundera. Mm. Ja. Vad håller man på med? Liksom. Mm. Ja. Man behöver en. Ja, kanske 2. Ja. Låna in någon också. Ja. Ja, men vi håller med. Vi rensar ständigt. Mm. Har ni hus eller lägenhet? Ja, vi har hus. Men då... Thank you.